volume, pump up the volume, dance, dance. Crack your way, games. The man with background, you know my new sound. Now what's my definition? I'm a big, big girl. Då har vi återigen Backspin hamnat i den fantastiska Scandic by... Nej, Grand Central by Scandic heter det numera på den slamriga baren på övervåningen som jag är så glad att jag får låna. Och ibland så träffar vi DJs som inte ens jag känner till. Och idag är en sån öppen, stängd bok. Så det ska bli jättespännande. Välkommen hit, Thomas Wilke. Tusen tack. Vi har ju hunnit prata lite innan vi slog på inspelningsdevicen nu. Men berätta liksom, hur ser din verklighet ut 2016 idag i DJ-världen? Spelar en hel del. Fast numera inte som yrkes-DJ, utan jag gör det för att jag tycker det är kul. Mm. För att jag fortfarande älskar musik. För jag fortfarande älskar att DJ. Det kommer jag säkert göra till... tills jag dör. Jag slutade ha det som yrke 96. Sen dess, men jag spelar faktiskt väldigt mycket fortfarande. Så jag vägrar ge upp. Ja, du, visst var det du som hade det så här kopiösa mängder gig på något ställe? Var inte det du? Eller kanske var, jag tänker på en annan. Nej, men du, ja, men vi bokar ju väldigt mycket diskjockeys också. Ja, just det. Och det är därför, så att vi bokar ju upp till 80 pass i månaden, ja, för jockeys runt om i Stockholm. Det är fantastiskt. Det är en hel del. Det är några stycken. Ha, man ska inte fråga någon hur gammal man är, men när är du född? Jag fyller 50 nu. Ja, så att, ja, vad härligt. Så att jag började mitt fasta DJ-yrke 6 juni 86. Sen dess har man hållit på med. 6 juni 86. Ja, men då, och sen där, då var du proffs. Då var jag proffs. Då var det 7 dagar i veckan. Men hur kom du dit då? Jag menar, 86, då var du ju inte 12. Nej, men jag... Du är stockholmare från början. Jag är stockholmare, men jag började ju, och som väldigt många så var det ju, orsaken att jag började som DJ var ju musiken. Det var ju att börja samla skivor. Man var skivsamlare. Man samlade gammal funk och disco och allt sånt där. Och gillade och liksom musiken. Och sen blev ju naturligt att det här vill man ju faktiskt spela upp för andra. Och så gick man ju på en del kända hakar i Stockholm där det fanns väldigt mycket duktiga DJs. Och det var samma sak för dem, att de, ju starkare de var ju beroende på att de hade skivorna. Mm. På den tiden fanns ju inte något nät, utan då var det verkligen för att åka till London för att hitta de här rarities. Ja, just det. Och då var det lite guld att ha en fräsch platta. Ja, ja. En ny tolva. Då kunde man få slänga 500 spänn för den magiska skivan helt enkelt. Det var ju bara någonting. Och sen kunde man ju leva länge på den. Men då var, man liksom ensam om att ha den också nästan. Ja, det är ju... så var det ju. Det är en helt annan värld. Ja. Men då i alla fall så fick jag ju för mig att det här skulle jag göra. Men var kommer musikintresset ifrån då? Samla skivor? Är det något i generna eller? Nej, det tror jag inte. Utan det var bara att jag fängslades verkligen för det. Så hade jag, ärligt talat, jag minns inte det så jäkla länge sedan. Men jag, redan väldigt tidigt, så jag hade 20 spänn i fickpengar och per vecka. Och så det hade jag råd med 2 singlar. Så Rap is the Light var min första singel. Klassiskt. Ja, precis. 79 va? Något sånt, ja. Exakt. Första riktiga rapplåten. Ja, precis. Ja. Ja, och så då for du runt liksom på klubbarna i Stockholm. Sen var det kroglivet, Fallout, spela 6 dagar i veckan och så parta en dag. Men hur kom du in i svängen? Alltså hur armbågade du in, eller var det en naturlig flow in bara? Ja, jag kämpade ju väldigt många år med att försöka hitta en plats. Och på den tiden så var det ju, hade man ett ställe så stod man bara där så spelade man. Så det var väldigt, väldigt svårt att ta sig fram, men så var det en god vän som sa det att det finns en ledig spot från och med kväll om 2 timmar, vill du ta den? Och det var liksom skolavslutningen den dagen, och det var 3,500 personer som skulle in. Så det var bara, jag tar den, och så var det bara att sätta sig i en bil och åka ut till Djurgården och spela. Och sen dess var du fast? Sen var jag fast. Sen var jag hooked. Men hade du liksom skaffat dig utrustning och sånt där själv? Ja, eller? Det hade jag gjort. Jag hade, redan när jag var ung så hade jag bestämt att jag ville ha 1200 och en mixer. Mm. Så det hade jag ju önskat till mina föräldrar. Så att jag fick, och det fick min 18-årsdag så fick jag mina 1200 och min LEM-mixer. Det var ju
the shit. Men stod du och tränade mycket? Och så jättemycket. Ja. hela dagarna. Har du varit en sån där show-off DJ alltså också? Nej, jag hade väl en period när man bara stod och spelade hiphop och hade snedställda 1200 och här är runt på scenen. Det var väl en period. Liksom. Sen, man har ju alltid fått influenser från olika håll och kanter. Ett tag var det, tidigt var det ju bara funk och soul disco och sen, sen blev det hiphopvågen och så råkade jag hamna på en på Bat Club, Sveriges första riktigt kommersiella stora houseklubb och jag bara wow, what the fuck is this? Och sen, sen var jag fast där. Sen spelade man house för länge och sen var det några kompisar och jag som kände att det finns inget ställe för att spela house på. Så vi måste öppna något eget. Så att då startade vi en måndagsklubb och det är det som är Monday Bar. Jaha. Okay. Och ja, det finns ju fortfarande, även om vi inte spelar house på det sättet, men det är historien. Och det finns ju en båt också, Monday Cruise. Ja, ja, det är deras resa. Jag är inte med, jag slutade ju in the 90s, men det började, och det var ofta det som är bra med sådana här projekt, att de börjar någonstans för att man brinner för någonting. Och det var ett totalt gratis jobb som vi gjorde. Fick låna en krog gratis och spela gratis. Och, för man men, bara var ju vida känt då. Ja. Ni plockade ju hit utländska jockeys. Ja, det var ju på, vad heter det, två år när vi hade Todd Terry som det smällde till så inåt skogen. Just det. Jag var inte där själv, men han polade som var där. Han bara, man hörde bara att basen blev lite högre. Han mixade så jävla tight, sa han. Nej, det är sjukt. Ja. Det är två gånger i mitt liv där jag varit så nervös att jag behövt ta två händer på pickuppen. Det var premiären första kvällen jag spelade där 6 juni. Och sen var det när Todd Terry stod bakom mig jag skulle ta över. Då, då var jag så här. Då var det svettigt. Ja, då var det svettigt. Men det var roligt. Han var snabb. Ja, så Monday Bar alltså, ett helt gäng som då... Ja, vi var tre pers. Ja. Men det är ju inte jag som ska ta äran för den krogen, för det är Johnny verkligen och Staffan då, som har drivit vidare här och gjort det till att bli något. Att det finns kvar i 20 år. Men jag var med från början. Men jag brukar prata mycket om att arvet efter... Alltså våran DJ-generation är ganska svårt för prestigelöshet och sånt där. Hur ser du på det i DJ-svängen? Men du antar att du har spelat på allt ifrån... Ja, det är, jag tror att det är en fara att man, dels är det en sån extremt stor skillnad mellan Stockholm och andra delar av landet, tror jag. Men jag tror det i alla fall, det är vad man får höra och så. Den andra saken är att yrket idag har så väldigt lite att göra med hur det var då. Och det är väldigt, jag tror det är farligt att man står och jämför med, ja, på den tiden gjorde man sig och så, det är en annan värld. Musik kan bete sig på ett annat sätt och det är en annan. Nu ska alla ställen ha DJs och man måste ju verkligen ifrågasätta varför alla ställen har DJs, om det blir bättre eller sämre. Ibland kan man väl vara glad över det också, för det är alla dessa krogar, restauranger, hotell och ställen som gör att vi också har mycket pass. Ja, så är det. Så är det. Men när man jobbade som DJ på den tiden så var det så att spelar du fel låt då tömde du haket. Och det gjorde ju att Jockis måste ju verkligen vara på tårna och fick verkligen lära sig grunder, hur det är, vad krävs för att hålla crowden kontrollerad och bygga en bra kväll. För det, här, det är inte riktigt samma sak längre. Nej, upplever jag. Ja, och det är ju intressant att du säger det, för det har jag inte pratat så mycket om i den här podden, men på 90-talet, 80-talet, då var det ju alltid då skulle man hålla ett dansgolv. Ja. Punkt slut. Jag menar, idag vi sitter här i en bar, men det står DJ-grejer överallt. Här bor det lite på en scen och det ska liksom låta från en levande diskjockey hela tiden. Och jag menar, de har väl inte ens något danstillstånd, så man får inte dansa, utan man ska bara lyssna på lite musik och bygga vibe. Ja, det finns ju inte sånt danstillstånd längre. Nej, just det, de tog det bort. Ja. Men syftet är ett annat, ja. Och och många gånger kan man ju faktiskt ställa sig frågan vad syftet är. Men man kan också gå runt på stan och se ställen som mår väldigt bra, som har DJs där man märker att DJs verkligen påverkar att stället blir bättre. Och så kan man se många ställen där det bara låter och så kan man ju undra över varför han är där. Ja. Eller hon, eller hem. Utan att jag varken lyfta eller kasta paj på någon, så att säga. Så man kan ganska enkelt känna om krogen mår bra eller inte mår bra. Just det. Det är jättetydligt. Du, den tekniska utvecklingen då. Du har ju från början också spelat vinyl. Och följde du med tekniken? Har du följt med tekniken när den kom? Ja, det där är en ganska rolig historia. För att
jag körde i vinyl väldigt länge och sen gick jag över på CD:n, men CD:n mådde jag aldrig bra med, och sen var ungefär samtidigt då som jag slutade som yrke, så blev det lite paus i det hela. Sen år 2001 så började jag spela mycket i Oslo. Och då vill man ju ha, man vill ju lat. Man har ju slutat bära sina case här. Så att då byggde vi en portfölj, och då hade ju Traktor börjat bli lite stabilt. Så i många, många år så var jag datorberoende som DJ. Men har slutat med det. Gått tillbaka. Nu är det faktiskt SSD-disk och binary-riggar. Och jag spelar oerhört mycket bättre. Nu? Utan dator. Att jag tror, eller är rätt övertygad om att jag spelar mer varierat. För jag låser inte fast mig. Nej, och det där är intressant. Jag, folk frågar mig också, jag har också slutat med dator för drygt ett år sedan. Och kör Pioneer med bara diskar. Och folk undrar, det är fan, det är ingen match. Jo, men det, tänk att det är skivsamlingen som du har i disken. Så du kan välja istället för att du ska liksom hålla på med. Jag är nog med dig 100% här. Men jag tror att det är helt och hållet kopplat till individen och vilket mål det är. För det är väldigt lätt för mig när jag får en bokning där jag vet vad jag ska spela. Var är min uppgift? De har bokat mig för att jag ska spela den här musiken. Ja, då kan man också göra sin lista i Recordbox eller vad man gör. Yes, precis. Men har du då ett, vi säger att du kör på ett bröllop eller kör på ett stort ställe, du bör vara beredd på mycket önskningar. Jag har full respekt för att man väljer att köra på en dator. Det är ett helt annat skäl. Ja. Och sen är det upp till varje individ. Alltså det är fortfarande det som kommer ut i högtalarna som räknas, ingenting annat. Nej, så är det. Nej. Vägen dit är, kan vara hur brokig som helst. Exakt. Så att jag kan bara säga att jag hittade tillbaka till mig själv som DJ när jag släppte datorn. Mm. Men det beror nog antagligen på att jag i 20 år kört vinyl innan. Mm. Jag fick lite feeling. Det är som att bläddra i backen ungefär. Ja, precis. Så. Ja, det är helt rätt. Ja. Du, har du varit i hela landet och spelat, eller har du varit i Stockholm? Nej, jag har ju spelat lite grann. Jag har spelat runt och var några säsonger på Öland och spelat på Gotland och sånt där, Helsingborg och sådär. Men jag har inte varit the traveling thing, utan jag har varit väldigt stationerad i city. Jag har spelat fast på väldigt många ställen och under olika bokningskonstellationer som har funnits i åren. Men hur har det varit då? Jag menar, man vet ju att det är ett sätt att vara fast på ett ställe, men jag menar, på den här nivån spela kanske 4 dagar i veckan på samma ställe, kanske år ut och år in. Hur fan hittar man liksom inspirationen vidare? Ja, men det är också det som gjorde, det var det som både var det roligaste och som också knäckte mig. Och det var ju, alltså en bra lördag kan inte väga upp till måndag, tisdag och torsdag som kan vara enormt segt. Och speciellt som då jag spelade på det stället i Sverige som var första femstället. Så då blev det ju så att det var ju per automatik så kom ju folk inte före 2:30. Och då är det ju lite tråkigt från midnatt. Det är en väldigt lång transportsträcka. Och måndagnätten är det enda man träffar på är några riktigt fulla kontorsnissar som står då. Är riktigt jobbiga. Att det dränerar ju kraften, och till slut så då blir man ju less. Och det var ju då jag slutade lira som yrke, och sen tog det något år, sen kom ju glädjen till musiken tillbaka. Och det har varit min ledtråd sen dess, att jag måste fortfarande tycka att musiken är rolig och spela på sånt ställe där jag kan stå för musiken, eller åtminstone erbjuda någonting som jag tycker jag kan stå för. Därför bokar jag aldrig bröllop eller 50-årsfester och sånt. För jag skulle inte göra ett bra jobb. Nej. För det klarar jag inte av längre. Nej, och det är ju jävligt stort att ha kommit till den insikten att liksom, det här ska inte jag göra. Nej, det finns andra som gör det så jävla mycket bättre helt enkelt. Så att de som fortfarande tycker att det är kul, så att det skiter resten. Men också, du har aldrig behövt släpa de här grejerna här, eller bygga PA och sätta att... Nej, det har varit väldigt lite av det. Det har det faktiskt. Man har gjort det när man tyckte det var spännande. Men sen blev man ju verkligen en city-DJ och... Väskan över axeln och... Ja, det var ju, jag har inte ens körkort, så jag har ju fördärvat alla mina kompisar med att hjälpa mig. Och du får gratis bärs om du hjälper mig att köra pirran med vinylskivorna. Liksom. Ja, men det var väl värt. Ja, det tycker jag det. Eller hur? Ja, men det var ju schysst. Men har du funderat på att skriva, eller jag ska bara så här, vad jobbar du med idag då? Vad liksom, är musiken en stor del av ditt liv fortfarande? Ja, den är inte så, både jag och nej, äger en fotoretursstudio.
Men där är det ju mycket musik kopplat till, för vi gör ju väldigt mycket filmer. Mm, just det. Så att det finns ju musik hela tiden, men sen är det ju... Det står inte ett gear i hörnet och har showroom på fredag after working, så står... Det händer. DJ, det är så. Ja, det, ja. Det händer. Och sen, men sen är det ju det här med att vi bokar så pass mycket DJs. Så ja, just det. Du bokar via ja, din egen... Ju, ja, vi har ju boknings... en grupp. Just det är 24 stycken så att säga, så att bokar ju mycket där, och det är ju, det blir ju väldigt mycket att sköta alla listor, musiklistor till krogarna, och det är mixar och det är preppa saker och ting hit och dit och webbsidor, så att musiken tar ju extremt mycket tid. Mycket mer än vad den borde göra. Men, ja, det, men det är ju, vissa spelar golf. Ja, du håller på med fotoretusch och musik. Ja, precis. Du verkar trivas. Ja, ja, jag tycker det är fantastiskt. Så att jag tycker det är perfekt. Jag försöker hela tiden hitta en bra balans mellan hur mycket det ena ska ta över det andra. Och sådär. Har du funderat på att skriva eget någon gång, musik? Provat. Och gick åt helvete? Ja, jag kan ju säga så att jag hittade ju en av mina singlar på Beatport där för 4 månader sedan. Som någon, ja, visst, som har sålts vidare på något bolag där. Så man har släppt en massa singlar, gjort en massa remixer, men man har aldrig fått några pengar för det där. De försvinner. Till någon skivbolagsdirektör? Ja, det jag vet inte. Det har nog inte varit några stora pengar ändå, va? Så nej. Det är lugnt. Va? Nej, men vi gjorde väl i olika konstellationer, så gjorde man lite olika saker och ting som har varit på listorna. Och lite remixer och sånt där också? Ja, rätt mycket sånt. Under eget namn eller? Ja, men också under lite andra och olika projekt som vi inte ska nämna. Men poängen är den att jag fick ju välja helt enkelt. Jag hade inte tid att både vara DJ och sköta allt det. Ha en fotostudio och producera eget. Det var lite för mycket. Så att då valde jag bort studion, för där kunde jag inte tjäna pengar på och kände att det här kommer aldrig bära sig. Nej. Det finns andra som gör det bättre. Ja, det är i alla fall som tjänar mer pengar. Ja, eller? Jag tror det i alla fall. Så att jag kommer alltid tycka det är kul, men jag tar mig till tiden riktigt på det längre. Nej. Men det känns ändå som att du har fått en insikt ifrån yrket nu, och jag menar, har du valt rätt hela vägen, tycker du? Saknar du någonting? Kan du sakna att stå och få en bra crowd? Ja, det kan man göra. Jag hade en sån här för en vecka sedan på en så kallad båtresa, när man hade knäckfullt danskoll. Om man räddade ut golvet skulle rasa. Så det, man får börja bloda tand, så det kommer man ju aldrig glömma. Liksom. Men jag kan verkligen gå igång lika mycket på att spela rätt musik på rätt tillfälle, om det bara så är sittande matgäster. Om jag verkligen sätter. För ibland känner man sätter stämningen, eller ibland känner man inte det. Så ett DJ-projekt kan vara väldigt många olika. Det måste inte vara ett dansgolv för att jag ska gå igång. Däremot att stå köra ett dansgolv med musik som jag själv inte står för, om man säger så. Eller inte tycker att det här är inte bra. Det är inte min grej längre. Nej. Det ska någon annan göra. Du spelar det som du tycker är roligt och schysst. Ja. Jag måste ju inte spela. Det är det som är grejen. Det är det som är skillnaden när man inte lever på det. Jag tror att det var väl det som vägde över när man måste spela spelningar bara för att få in lönen. Och då blir det ett yrke, och då blir det kanske lite tristess i det också. Även om för mig blev det det. Eftersom det är ändå ett serviceyrke och man måste liksom prestera. Man ska ju vara en glad och trevlig kille och inte ens som bara säger nej till alla som kommer med önskningarna. Alltså får man önska nej? Ja, men lite så. Det där var inte min grej längre. Alltså. Men, all heder till de som kämpar. Ja, absolut. Men har det varit en utstakad väg fram till idag ändå, tycker du? Alltså dina val då, om vi tar det från när du började spela, har du varit ganska målmedveten att nu ska det gå till på det här sättet, nu ska jag spela nu ska jag göra så och så? Jag har fått några sådana här moments. Ja. Moments var när man en gång, jag kommer inte ihåg vilket moment det var, men när man fick känslan för hiphopen. När man bara, det här är helt fantastiskt. Hur kan man göra det här på bästa möjliga sätt? Eller när man hittade housen och man bara, det här måste vi göra. Sen var jag en grekisk, jag var på Mykonos och såg en stor utsprängd kyrka som var en riktig så här lounge-kyrka. Det här var ju 2000 och jag stod där och bara, vad fan är det här? Och då kom man hem efteråt och så lyssnade man på vad som spelades i stan. Och då var det fortfarande Antrikå och Thomas Ledin i högtalaren. Och kände att fan, det här går att göra någonting ballare med. Och då fick man ju den
insikten att men, stämningsmusik och få ihop det med krogen. Så gör man med sådana projekt ett tag. Och som allt annat så blir ju det misshandlat. Så lunchmusiken är väl kanske det fulaste ordet man har i dagens läge i Sverige liksom. Men, och det är en misshandel. Men man får sådana här inspirationsträffar har jag fått. Så att om du frågar mig, jag har fått en rak spikrock. Nej, den har varit ganska krokig. Mm. Men det har ju också varit ganska roligt för att man byter ju man får lite nya inspirationskällor under vägen så att säga. Men då måste du ändå ta åt dig äran lite av att kanske ha satt standarden på vissa saker som... Ja, men det tror jag nog. Åtminstone i Stockholm. Jo, men jag känner mig väldigt delaktig i högsta grad. Det finns många duktiga, men jag har ju varit en del av vissa bra projekt utan tvekan. Sen hade vi ju en diskjockeyskola där med på Fryshuset. The Academy, och det var väl 90-93 tror jag. 470 tror jag. Elever, jag och Tony Laurent som lärde ut. Och det finns ju väldigt många duktiga jockeys som har gått den. Som kommer sprungna där du? Ja, ja. Adam Beyer och Karin Lekebusch och Putte Ponchpass och alla de. Stora gossar. Ja, ja. De gick där och som små ponkar. Små adepter. Ja, små adepter. Små ponkar stod där och skruva på Västsax-skivspelare som vi hade som sponsor, vet du, och skulle lära sig att spela så här. Liksom. Det är jätteroligt att säga att det blivit så många jätteduktiga DJs. Men varför startar man DJ-skola? Är det för att liksom förvalta kunskapen? Eller? Det var jag och BF och Fryshuset som ville göra det tillsammans med Kulturskolan för attrahera ungdomarna. Det var det. Och sen tyckte jag, fick jag Tony förfrågan för att göra det här och tyckte att det här verkar ju skitroligt. Mm. Så då jobbade jag på en skivbutik på den tiden så att jag kände men här måste vi testa. Så körde vi det fulltid i några år. Så det var jättespännande. Jag är lite kvar det här när du säger att du snör in på hiphoppen och housen och det här. Blir du så då att du liksom, det är all in på all det? In. Verkligen. Så då var det så här, fan idag kom Thomas och spelade, fan idag spelar han bara hiphop plötsligt. Ja nej, det var nog mer årsbasis. Då tror man så jäkla mycket på någonting. Ja. Det här ska, men inte för man, då vill jag inte göra det halvbra utan då vill man göra det maximalt bra. Full fart. Ja, hur gör man det hela vägen? Mm. Men det är ju... Det var ju som under Monday Bar-tiden där när man stod där och manglade house och så. Men man hade ju ändå inte... Man hade bara sin lilla... Alltså ur det perspektivet, Stockholm är en otroligt liten stad. Ja. Och så kom man till USA och så fick man se housen och hur den spelas på riktigt. Mm. Och man, mycket större. Ja, då får man ju en ganska... Då fick man en helt annan vision om... Det är så här de har tänkt sig när de har skrivit låtarna. Mm. Jag måste tänka om för om jag ska nå hit bort. Sådana insikter, det är jätteroligt. Det som driver mig att liksom hela tiden titta på vad som händer där. Liksom. Och det, så kommer den här eklektiska vågen, och sen kommer re-edits-vågen, och sen kom new disco-vågen, och sen kommer nya vågor hela tiden. Men det är det som gör det roligt att stå och köra samma sak hela tiden. Örsk, vad tråkigt. Men det är väldigt intressant med dina med att forma insikten. Det är ju en helt ny dimension till yrket också, måste du göra. Att man, alla vill ju liksom hitta ny musik, men att du ändå har fått ett steg till nästan. Ja, men jag tror nog att vara DJ, man måste ju ha ett genuint musikintresse. Mm. Sen är det verkligen all heder till alla DJ som jobbar och sliter och har ett, alltså i svenska småstäder eller runt omkring, som verkligen måste anpassa sig till 200% för att få det här att fungera. Mm. Men jag drivs ju av att försöka hitta den perfekta sättet. Mm. Det gör jag. Det är det man går igång på helt enkelt. Va? Och man minns ju de här kvällarna, de här topp 10 kvällarna, men man glömmer ju bort de 5000 andra kvällarna. Ja, så är det ju. Så är det ju. Och tur är väl det, för annars skulle man nog inte hålla på med det helt enkelt. Ja, det är lite som du var inne på golf. Alltså det, man kommer ihåg de bra slagen, men så måste man också komma ihåg att det går åt helvete. Ja, men så är det. Jag tror att det är det som gör att alla artister eller folk som står på scen och så, det är samma drivkraft. Mm.
Det är den här narcissismen. Ja, absolut. Huvudtaget är liksom, jag minns gärna mina kvästar, bästa kvällar, en kväll på cirkus på en stor fest, och vi hade, det var knökfullt och folk stod och dansade på stolar och överallt, helt galet. Jag minns vända minut av den, men de andra 360 spelningarna av det året, det har inte en susning av liksom. Mm. Men hur har du haft, har du kunnat skaffa familj och sådär fast du har jobbat 100 nätter? Jo, men det har jag. Förstående familj. Ja, träffade mig när jag var DJ, så visste ju vad de köpte. Mm, just det. Det var ingen gris i någon säck. Nej, exakt. Nej. Utan så att, sen är man väl inte lika, det är inte så många fem pass längre precis. Nej, tack och lov. Det orkar man inte längre. Nej. Jag drivs inte av det heller. Jag kör ju dagspelningar till och med som börjar klockan då så här 95, då börjar man kanske 2 på morgonen på ett ställe här i stan. Mm. Och sen nu börjar man 2 på dagen liksom. Just det. I något köpcentrum eller något sånt där, stå och lirar i någon butiksinvigning. Ja, precis. Ja, men vi jobbar mycket på ett ställe som heter Strandvägen här nere, Strandvägen 1. Ja. Och då är det mitt på dagen som man kör liksom. Skönt. Så sån här sån plats för avdankade senior DJ som inte orkar vara uppe på nätterna. Yep. Och mer sånt, alltså verkligen. Mm. Vad skulle du säga har varit det allra svåraste med DJ-yrket då? Under alla dessa år? Det är väl att inte fastna. Att inte fastna i hur gjordes saker och ting förr. Mm. Och acceptera att saker och ting ändras. Mm. Och att koppla bort, det är nog det svåraste. Därför att om man älskar musik och man jobbar med det här och det tar så mycket tid över ens yrke, så på något sätt varenda gång man är på en restaurang eller hotell eller en krog, så analyserar man även i privat. Och det gör ju att man ibland kan bli förbannad. Även om jag är ledig och går ut och så hör man någonting som sköts väldigt dåligt. Mm. Då blir man ju bara sur och grinig. Mm. Fel man på fel plats och allt det där, va? Mm. Fast det ska ju du skita i. Absolut, jag är ju ledig. Men ja. det är svårt att koppla bort. Och det blir man lidande av. Ja. Och på det sättet kan jag nog till och med, min fru tycker att jag har nog varit ganska tråkig ibland. För jag bara överanalyserar saker och ting istället för bara. Men det ligger nog i DJs natur, tror jag. Så det är vi många som så här, råkar vara ledig och sitta och lyssna. Och, vad är det här? Ja. Precis som att det kan vara tvärtom. Att man kan, oh shit, vad bra det här var. Och vad gjorde han nu? Och tung grej. Man borde göra så med det. Ja. Det sistnämnda. Det är en träning. Faktiskt. Det är en träning. Och jag brukar faktiskt vara duktig på det. När man hör någon som är bra. Då brukar faktiskt bara gå fram och säga det. Mm. Fan vad grym du är. Och det kan du ju nog göra nu. Men jag tror inte att du gjorde det när du var 25. Nej, det gjorde jag ödmjukheten inte. Ödmjukheten kom med åren. Ja, visst är det så. Att de som träffade mig när jag var 25 tyckte att jag var den mest ödmjuka människa. Det kanske är så, ja. Ja, det kommer med åldern alltså. Jag tror det. Har du någon annan fritid då? Eller jobbar du mest? Ja, det är väldigt, väldigt mycket jobbandet. Men det tar ju, alltså min fotostudio och DJ-net, det tar ju liksom all tid. Så att man har ju kapat alla andra band för att få. Men det är lite som att ha jobbet som fritid och fritid som jobb. Ja, väldigt mycket. Jag har nästan 120% en sån merge. Så är det ju. Mm. Så absolut. Så att, Hur ser du på DJ:s framtid då? Jag tror att många hotell och bar DJs och den vågen som vi har sett där snart kommer dö ut. Mm. Och ersättas av något? Jag tror att man snart kommer till insikt att det inte alltid behövs. Mm. Och man kommer att använda dem när det verkligen behövs och det blir mer utkristalliserat. Det kommer i vågor och allt sånt. Mm. Jag vet att om du är bekant, men man brukar ju använda ett ganska fult ord som används, det är ju blogg-DJs. Mm-hmm. Som har funnits, som är alltså icke-DJs som spelar i alla fall för att man är känd för någonting annat. Ja, just det. Och det har ju varit väldigt populärt på samma sätt som barerna hade sina reality shows runder rätt mycket för 10-15 år sedan. Just så det. Har det varit så som med DJ-sidan. Och det har ju varit skoj. Men det är inte riktigt någon som bryr sig om det längre. Det kommer, det varierar sig.
Men det finns ju två sidor av det. Det beror på olika scener. Dels så har väl den, ska säga, kreativa DJ:n som kan programmera sin egen musik, alltså tech house sidan som verkligen kan köra hela sets, skapa sitt eget set. Och sen har vi live DJ:n som är lite mer analog i sin känsla. Det är två olika scener, men bägge två kommer utvecklas på det sättet, tror jag. Mm. Det som kommer i kläm utan tvekan, det är ju den kommersiella DJ:n. Mm. Det kan man verkligen se i Stockholm. Så har du en del, flera fantastiska analoga DJ som verkligen kan sina vinyler och kan spela så jävla funky. Och så finns det riktigt bra scener. Det finns mycket bra underground. Men var är den kommersiella sidan som är accepterad? Mm. För att den är inte accepterad. Det är ju, säg den DJ:n som vågar säga att jag spelar kommersiellt i Stockholm. Ja, det finns inte alls. Jag har inte träffat på dem på länge i alla fall. Nej. Jag hoppas att de finns, så att jag bara inte har sett dem. Mm. Jag tycker det är synd. Och jag tycker också att kroglivet skulle våga stå för det. Sen är det också en definitionsfråga själv vad man anser är kommersiellt, kanske. Men, absolut. Men jag menar, det du säger egentligen, nu ska vi inte kasta skit på något ställe. Men alltså, nej, det är därför vi inte väljer ställen överhuvudtaget. Ja, men vi skulle behöva ett typ Harris i Stockholm. Absolut. Ett landsortsdansgolv. Absolut. Jag har till och med gått så långt så det finns ett väldigt stort ställe i Stockholm som går jättedåligt, som jag till och med har sagt på rent skoj, men det finns en baktanke där, att stäng stället i 6 månader. Köp loss ett Harry från, bara vräka till bara för att vara riktigt örkeljunga. Alltså långt bort i stan. Mm. Ta hit bar, dörr, DJs, hela köret. Jag ska vara bombsäker på att det skulle fungera hur bra som helst. För de har inga band knutna. De har inte några förväntningar bakom sig. Coolhetsfaktorn försvinner direkt. Mm. Utan då ska de leverera det som folk, väldigt, väldigt många, skulle vilja ha. Mm. Det skulle fungera. Som att lira på ett bröllop, fast på en nattklubb. Ja. Egentligen. Ja. Jag är väldigt kommersiell när jag spelar. Du ser. Ja, exakt. Ja. Nej, men jag tror jag kanske ska ringa Örkeljunga. Så upplever jag. Förlåt, Örkeljunga. Nej, men alltså, poängen är det jag vill säga, det att Stockholm lider lite grann av hybris. Ja, det skulle jag säga. Jag tycker det. Jag tycker verkligen att alla scenerna ska finnas. Mm. Inte bara de två och klippa det i mitten. Nej. Jävla intressant tycker jag, för att annars så är den vanliga diskussionsvägen man går när man pratar om det här, det är så här, ja, gillar du inte ett ställe, bara gå till nästa. Ja. Men du har ju då har du inte allting ändå i Stockholm. Alltså det kommersiella, riktigt kommersiella finns inte. Jag är ju fan inte ute till fem varje natt, så jag ska inte säga det, men det är så jag, det är så. Men du kanske kan gå på Golden Hits säga, eller vad? Ja, absolut, det finns ju. Ja. Det gör det ju, va. Men det är ju en väldigt, och det är inte den kommersiella scenen jag menar heller. Nej. Riktigt så att säga, utan det är en andra professionella, nej, vad elakt sagt om Golden Hits. Jag kan tänka mig stora ställen som siktar in sig på bra kommersiell musik, om man säger så. Där man kan av blanda Carola, Swedish House Mafia och Gyllene Tider. Stå för allting. Ja. Och säga att det här är vad vi gör, och vi gör det jävligt bra. Ja. Ja. Party, det, party. Ja, och det är inte riktigt någon som verkar vilja stå för, så att säga, va. Jag kan ju också ställa mig en fråga till när man kommer in på kända hotellbarer där man har tech house sessions klockan 6 på kvällen. Jag kan inte riktigt förstå hur man har tänkt där. Nej, det är nog ingen som har tänkt. Det är nog bara, hörru, ja, du, kan du spela här? Ja, men jag vet inte. Men ibland känns det som att de gör det för att det ska, de tror att det här är lite coolare. Mm. Istället för att fundera på vad vill våra hotellgäster och de som kommer in från gatan egentligen höra. Det hade kanske varit trevligare att föra lite Tore Skogman. Vad som helst utan en tech house session klockan 6 på kvällen, skulle jag vilja säga. Ja. Vinet och ölet smakar lika gott ändå. Ja, precis. Ja, det är lite knasigt där. Mm. Ja, det är mycket intressanta teorier, Thomas. Jag får ju mycket sjuka tankar i huvudet nu av det här. Det är inte sjuka bra. Tankar, ja, men det är bra. Ja, det är jättebra. Du,
Jag ska prata lite mer teknik. Va? Hur anser du då? Du berättade själv hur du hade att du hade lite problem med CD:n och sådär, men och att du har blivit av med att du inte använder datorn. Mm. Men hur ser du på utvecklingen då? Alltså, har du några åsikter om Spotify DJ:ande och allt ifrån hela spektrat så att säga, från vinylen, rullbandspelaren ända upp till Spotify, va? Det var ju senast här om veckan fick jag höra av någon gäst så här: har du Spotify? Nej, varför skulle jag ha det? Ja, för att du inte är 12. Ja, men nej, jag jobbar inte på det sättet. Mm. Jag jobbar inte online. Mm. Jag tycker inte att hantverket finns kvar då på något sätt. Att om jag har tillgång till allting i hela världen, då behöver inte jag stå där. Nej. Det tycker jag, det är min åsikt. Men... Mm. Och jag köper det resonemanget. Jag har förståelse för dem som väljer. Alltså om vi säger så här, att du ska iväg på ett bröllop eller du ska köra på en 50-årsfest eller dunderpartaj. Ja, det är väl säkert jättebehagligt att ha Spotify. Mm. Du behöver inte ha samlat på allt. Sen måste man ju ställa sig bara en reminder att man inte riktigt får använda det då enligt regelverket. Nej, men det är en annan. Inte heller, nej, det är bara en liten påminnelse om just den saken. Men för mig det är väl två saker. Spelmässigt så tycker jag att man tappar en viss variation direkt man spelar med dator. Man måste kämpa för att vara varierande. Mm. Och jag tycker att väldigt, väldigt många jockeys jag hör, och inklusive mig själv, blir för enformig med datorn. Mm. Konstigt nog, där det kanske borde vara lättare, men den viktigaste saken är att jag tycker som krögare, om det var jag som hade plånboken och skulle betala, så ville jag ha sjukt bra musik som är antingen anpassat för gästen eller ska ge gästen en upplevelse av någonting annat. Mm. Ja, om du är dit plockad för att spela en viss grej, ja, då har då ändå krögaren bestämt att nu kommer Thomas att spela hiphop idag. Ja, och då, precis. Jag har satt upp en liten affisch på det. Ja, då är det så här. Men det som man också tycker, det är ju faktiskt att ska ju vara en glad och trevlig person som har någonting att komma med. För man är ju ändå någon form av artist. Mm. Så ska man inte dra, det är ju för stora växlar. Men du är ju fortfarande, du blir betald som person. Mm. Och inte som någon spellista. Som står och tittar in i en datorskärm hela dagen. Nej. Här är återigen serviceyrket. Jag får spader faktiskt själv när jag ser en jockey. Så, men vem är det som spelar? Jag ser inte, för jag ser bara framsidan på hans dator. Mm. Han ser inte så glad ut heller. Nej, för jag vet att hur han ser ut där bakom. Nej, eller hon, exakt. Nej. Och datorn har en bra magnetism. Det kan man ändå ställa så kan någon säga. Ja, men vad fan, det är väl lika bra att stå med och spela på Pioneer 2000 spelare så står du och glor på den på skärmen. Mm, men jag tror inte man tittar på samma sätt. Jag upplever inte så. Och det blir inte så himla tydligt. Nej. Och för att vara ex datorspelare så har jag blivit väldigt, väldigt anti väldigt fort egentligen. Mm. Jag tycker det blir för mycket med de här datorerna står överallt. Mm. Jag upplever inte det. Jag upplever inte DJ-andet. Nej, just det. Du upplever att han hittar musiken i datorn och sen. Ja. Och jag försöker, men det är väl en sån där våg som jag har personen just nu. Back to basics när det gäller både teknik och spelsätt och hitta den glädjen. Mm. Och då tycker jag att då skulle jag, men jag skulle jättegärna vilja spela vinyl. Mm. Absolut. Men det är bara två saker. Lönerna har inte utvecklats i förhållande till vad vinylerna kostar. Nej. Det krävs ju 25 gånger mer musik idag än vad det gjorde för 20 år sedan. Och sen är det väldigt sällan det finns vinylspelare, så att det är tre dåliga faktorer, så det lär inte ske. Så, att säga. Så då måste man börja släpa allting. Ja, men ja, precis. Fast det skulle ju samtidigt vara jävligt charmigt. Mm. Det finns ju några vinylställen och sådär, men det är också väldigt, väldigt smalt. Ja. Då är det, och då ska det också nischas väldigt, väldigt. Mm. Och de flesta då kör ju då vinyl DVS, alltså till datorn då. Ja, med Serato och liknande, va. Det kan man ju göra om man vill för att få fram känslan i fingrarna. Och det är ju, det är men då står man i alla fall och tittar in i den här skärmen. Står man och tittar i en skärm. Men det är jag som har blivit allergisk mot det. Jag har fått lite allergisk reaktion på det. Herr Wilkes eksem. Ja, exakt. Precis. Nej, men jag vill inte
jag har full förståelse som sagt för de som fortfarande spelar, väljer att spela dator. Det finns väldigt många skäl att göra den. Jag får ju mycket skit av mina kollegor för jag använder fortfarande crossfaden. Jag tycker att det är jättehärligt att spela med crossfader. Ja. Inte det här. Nej. Inte reglerna i topp och gain-knapparna utan crossfaden ska smyga in och så ska man släppa lite. Nej, det är så roligt. Ja. Man kan ju se när jag kommer att spela då nere på Strandvägen 1 så kan man ju då se på crossfade-inställningen och så på through eller på om det har varit en gammal eller vinyl, vinyl junkie eller en house jockey dagen innan. Just det. Det är verkligen två olika sidor, olika spelsätt. Liksom. Du kan lägga ut på någon grupp på Facebook och filma så här. Ja. Fota så här. Titta, nu är crossfade-in. Tre fall av fyra och när det blir tyst om man drar upp regeln. Aha, just det, jäklar, crossfade-in. Det var någon jävel här igår och körde jag. Om du skulle skicka med någonting till nya DJs som vill komma igång och ut i världen, vad skulle det vara? Oavsett om man vill presentera någonting, att man vill stå för vem man är som artist och vilken musik man har, våga titta upp på publiken, oavsett om det är en sittande publik eller en dansande publik. Hela tiden faktiskt respektera gästen. Fundera på vad vill gästen ha eller vad skulle gästen vilja ha. Men inte spela, det här vill gästen aldrig ha. Nej. Det tycker jag är det viktigaste. För det är någonting som fortfarande saknas. Tänka kanske. Det är väldigt, väldigt vanligt. I alla fall i Stockholm så är det väldigt vanligt. Vad spelar du för? Frågan är, lyder, vad spelar du för något? Ja, nej, men svaret blir jag spelar det här för det är min grej. Så året kanske skulle vara mera jag spelar lite när jag spelar på det stället så är det den approachen och det är på det sättet det är den approachen för den har ett annat mindset, en annan musik, en annan publik. Det beror på publiken brukar jag säga också. Ja. Det som krävs. Ja, det tycker jag. Sen kan man ju då välja själv att säga att jag är en soul-DJ. Jag spelar bara soul. Mm. Men soul kan spela på väldigt många olika sätt. Mm. Att våga titta på publiken, det är någonting som har glömts bort lite grann, tycker jag. Jag tycker många unga jockeys, de kör sitt race. Och kanske bara ställa sig den enkla frågan, varför är jag här? Ja. Är jag hitbokad för att jag är jättedyr och jättekänd eller är jag hitplockad för att jag ska behaga publiken? Nej, men på riktigt så är det inte ovanligt att jag har sett Jocke som står och slänger på någon skön tech house 12 och sen står de utanför och röker och så kommer de in och så är det tyst i en minut och sen byter de skiva och så lägger de på en 12 till och så glider de ut och tar en bärs och får snacka med sina polare och får fullt pris. Får inte bli tyst. Får aldrig bli tyst. Ja, men det händer. Nonchalansen är helt fantastisk. Och det betalar de för. Mm. Det är för mig helt ofattbart. Ja, det är... Det har varit jävligt mycket bättre med Spotify-lista då. Ja, då är precis. Med crossfader-funktionen intryckt. Ja, utan tvekan så hade en professionell leverantör av en sån lista ökat försäljningen och gjort en bättre kväll på det stället. Direkt. Så att det är... Det köper inte jag, det är för gammal för antar jag. Jag greppar inte det där. Liksom. Det handlar ju inte om att åka räkmackan, det handlar om hårt arbete för att göra ett bra jobb. Ja. Absolut. Det är ju inget annat. Och då har man ju inga ambitioner, eller de har inte förstått sig på vad det innebär. Nej. Eller varför man spelar, vad det här handlar om överhuvudtaget. Nej. Det är något helt annat. Ja, exakt. Mm. Nu ska vi se om jag har betat av alla frågor, Thomas. Nu ska vi se. Jag tror att jag har liksom förmedlat i alla fall det jag vill fråga. Mm. Har du någonting du vill tillägga? Nej, det tror jag inte. Jag tror jag har verkligen fått berätta min DJ-historia. Ja, och jag känner att också att det var skönt med någon som hade lite åsikter om hur det skulle vara. Ja, vad härligt. Ja, härligt, det tycker härligt, jag är jätteroligt. Ja, ja, det får vi väl se vilka bomber som jag har skapat där. Ja, exakt. Det tror jag inte. Nu, Thomas Wilke, tack så mycket för att du var med i Backspin. Ja, men, tack snälla. Tusen tack. Jätteroligt. Back your way games. The man with background, you're the my new sound.
I'm a big